Charlie Dinos i kinderöverraskning. Charlie Dinos heter vi, och vi jobbar och står i. Vi ska bygga oss en bro, den blir vacker må ni tro. Lite klumpiga ibland, men vi hjälper ju varann. Vi är snälla glada drakar, kom och lek med oss i tag. Handmålade Charlie Dinos finns bara i kinderöverraskning, bland alla andra fantastiska överraskningar.